Hej på er och välkomna till den här lilla videon som inte handlar så mycket om, eller ja, lite om Annikas uppväxt. Men i det här avsnittet så kommer jag bara att göra vinterkläder till Annika. Och den här klänningen tyckte jag var jättefin. Den kom ju i nya, ja, var det en expansion eller stuffpack? Eller, ja, jag blandar alltid ihop vad det är som har kommit, men det här stadslivs-tjosan. Den här klänningen hade jag jättegärna velat sätta på Annika med en rock över eller en jacka eller sådär. Så det försökte jag göra också. Och jag har tankat ner lite jackor och så från, jag tror det kommer från The Sims Resources. Och den här var jättefin, förutom att Annika har ju för stora bröst egentligen. Så alltså jag är allergisk mot när brösten kommer igenom lite. Så att den enda jackan som egentligen passar var den där. Kolla, ser ni att det går liksom igenom? Ja. Och den här jackan passar ju, men nej. Jag tyckte inte att det var snyggt. Jag tror aldrig jag använt den här jackan. Jag har försökt, men jag tankade den, men den ser bara bylsig och ful ut. Så seriöst, nej, jag gillar den inte. Så det blev inte den. Och då kunde jag inte sätta på den här klänningen heller, för jag hittade faktiskt ingenting. Jag tyckte att det här, alltså hon har ju den här kroppstrumpan, eller vad man ska säga, har hon ju under. Men alltså, det ser fortfarande väldigt kallt ut. Jag menar, det ser ju ut som bara typ nylon eller så. Och som nylonstrumpbyxor. Och det är ju för kallt för att ha på vintern. Tro mig, eller det vet ni också, att det är ju... Man tycker att det är tillräckligt varmt för att gå typ mellan huset och bilen. Men oftast så börjar man ju gå lite längre än så. Så att... ja, där försvann klänningen. Varför kan man inte ha en jacka ovanpå klänningen? Jag blev så frustrerad över det. Och den här jackan, den skulle vi också kunnat ha. Men det kändes inte alls som Annika. Det här kändes som Annika, men det var ju också för kallt. Dessvärre, det här kändes inte som någon alls, alltså seriöst, dra upp dragkedjan eller vad det är. Såg inte alls bra ut. Det kanske ser bättre ut om man har mindre bröst, eller ja. Sen kan man ju komma in på hela den diskussionen, ifall man får ha vissa kläder om man har mindre bröst och större bröst och så vidare. Annika har ju rätt stora tuttar. Så, ja. Ja, just det. Nu kom jag på att man kunde ju ha... Alltså jag tankade en mössa som fanns med tillhörande stövlar. Men och sen fick jag ju syn på att titta, kolla vilka turbaner och grejer som följde med stadslivspaketet. Det är ju jättekul. Passar inte Annika alls. Eller, alltså hon såg ju ett och den där, liksom den här. Kolla. Det där, det är ju massor med tjejer runt omkring som jag ser, som har sådana där, och de är så fina. Och jag tror jag vill skapa några simmar som har såna här fina sjalar, eller jag vet inte ens vad det heter, men det är fint. Jag tror ju att det har med deras religion att göra, så jag vågar inte ta på mig något sånt själv. Jag vet inte ens hur man sätter på dem och sådär. Men ja, man kan ju titta på dem och vara lite så här. Det var en fin sjal du hade. För en del, har ni tänkt på, de har ju jättefina med så här glittrande tyg och allting. Ibland blir jag väldigt avundsjuk faktiskt. Men det är inte riktigt min grej heller. Den här då? Den här jackan ser inte heller varm ut. Den svarta här, alltså om inte den där högra armen eller ärmen hade sett så skum ut, så hade det varit en bra klädsel, tyckte jag. Men nej, inte riktigt. Just det. Alltså jag har ju tankat så himla mycket som jag inte har hunnit använda, så det är lite kul att försöka ta på så mycket smycken som möjligt ibland, tycker jag. Men sökandet efter den perfekta jackan fortgår, och så här ser det som sagt ut när man har tankat en tröja eller jacka eller vad det kan vara och inte tankat meshen som man ska. Ja, den här tröjan var väldigt fin, men jag tyckte det såg lite för kallt ut längst upp ändå. Ja,
Och färgen var inte rätt. Alltså jag kan bli så kräsen när man försöker välja ut en ny klädsel. Jag menar, man kommer ju titta på den rätt mycket. Så man vill ju att den ska vara fin. Naturligtvis. Där var en jacka, varför tog jag inte den för liksom? Kom jag på sen. Och sen det eviga letandet efter precis rätt färger. Jag tänker svart, för Annika gillar svart. Men det där såg så tantigt ut. Och det här ser alldeles för blommigt ut. Så det går inte heller riktigt bra. Men ibland så får man ju bara låta det vara lite och kolla vad kommer hon egentligen ha för byxor på sig. Kommer hon ha byxor på sig eller ska hon ha kjol liksom? De här kändes väldigt Annika, men för samtidigt inte, för att de är väldigt så här trashy och Annika är inte trashy. Hon har lite mer så här stil, känner jag. Hon gillar hela och rena kläder, om man säger så. Så de här jeansen, alltså det är inte riktigt rätt. Bara, jag bara känner att det är fel. Vad tycker ni? Jag tycker, alltså hela det här, hon ser ut som en uteliggare. Vilket hon ju nästan i och för sig är, förutom att hon inte ligger ute, utan hon ligger inne. Får man säga så? Det kanske man inte får. Ja. Hon hittar ju sin säng där hon väl hittar den, såklart. Här är de här skorna som jag tänkte skulle passa till mössan. Men ack och ve, den här kroppsstrumpan som Annika har på sig färgar dem alldeles för mörkt. Så jaha, då måste vi ta av den om det här ska funka. Vilket är liksom jobbigt. Var var den någonstans? Jag kommer inte ihåg. Jag vet att det är en kroppsstrumpa, men den var nog på accessoarer, tror jag. Där är den. Så, bort med den. Titta så fint. Men det ser ännu värre ut med de här byxorna. Och dessutom ser de inte ett dugg varma ut. Och det var ju hela grejen att hon inte skulle frysa så mycket när hon gick ut. Inte så mycket i alla fall. Ja, så det är bara att leta vidare efter ett par byxor. Men jag kom på att de byxor hon hade förut, det var ju faktiskt inte byxor. Det var ju där tights som såg ut som jeans. Och det är ju hennes stil, så de får hon ha nu, tycker jag. Ja, jag tycker att jag har alldeles för lite vinterkläder till mina simmar. Och inför den här videon så gick jag faktiskt och sökte på Mod Sims efter vinterkläder och tog allt jag hittade, vilket inte var speciellt mycket. Jag tror det var typ den här jackan och ja, den här mössan. Fast jag tror jag redan hade den, så det spelade inte så stor roll. Men om ni vet några bra vinterkläder på någon annan sida kanske, så får ni jättegärna skriva. Jag vet inte om det går att länka på YouTube, det var svårt förut. Men om det går att länka så får ni jättegärna göra det. Annars får ni gärna skriva vilken sida och vad ni brukar söka på och hur ni hittar bra vinterkläder. Jag vet inte, brukar ni ha vinterkläder i era spel? Brukar ni använda den här vintermodden också? Kanske. Jag tror jag har länkat till den förut i massor av videos, så det är bara att gå i någon av mina beskrivningar och titta efter länken, så hittar ni vintermodden. För jag tycker det är helt nödvändigt att ha vinter i spelet. Ja, just det. Här håller jag på och kollar lite så här om vi inte skulle ha lite vintrigt smink. Vad nu det är egentligen. Vad är vintrigt smink? Ja, lite ljusare läppar kanske, någon annan nyans eller sådär. Annika har ju haft en ganska hård sminkning med ganska mycket svart och så här. Och svarta läppar hade hon ett tag. Men hon kommer ju snart fylla 18 och alltså bli vuxen eller en ung vuxen. Och hon börjar bete sig lite mer vuxet kanske eventuellt. Vi får väl se. Men jag tror hon ändå känner att hennes stil utvecklas lite grann åt det vuxnare hållet. Så kanske svarta läppar inte är hennes grej längre. Därmed är det inte sagt att man måste vara tråkig. Alltså jag tyckte att nu är det vinter och vi måste ha lite glitter och annat på ögonen. Så jag valde en lite crazy ögonskugga till slut.
Sen så tänkte jag att vi skulle göra om håret lite grann. Men alltså, jag vet inte, det här håret som hon har nu, det passade verkligen bra under den där mössan, kunde jag känna. Så att, och den där var ju fint, men det kändes inte som det var Annika, för Annika har mycket rakare hår, så det går inte. Och det där går ju uppenbarligen inte, nej. Tillbaka till den vi hade liksom. Ja, men jag är ganska nöjd med hur den här klädseln blev faktiskt. Jag tror jag ändrade mössan sen. Men ja, men vi måste ju ha finkläder också. Ifall att Annika ska gå bort kan hon inte gå i den här fina klänningen bara. För hon har så bara armar och ben. Plus att det hade ju kommit massa nya klänningar till sitt... Vad heter det? Sitt i liv. Varför kollar jag inte upp det här för? Ah, ja, i alla fall. Så vill man ju liksom använda dem. Och den här var jättefin. Men finns det någon annan? Oj. Alltså den här blev ju ganska bara jättekonstig med hennes tuttar. Så det går inte. Och det här, alltså jag förstår inte sådana här klänningar. Det ser ut som att man har på sig någon form av behållare. Så allting ska liksom läggas. Åh, kolla. Vilken fin. Den vill jag att hon ska ha på sig. Men så var jag tvungen att kolla hur det blev utan kroppstrumpan. Och då blev den alldeles för tunn. Kolla, man ser rakt igenom ju. Hallå, nej, det här går inte. På med den igen. Ta på den när så. Duktig vidde. Så där. Superfin klänning verkligen. Det var nästan värt att köpa den här expansionen. Bara, var det en expansion? Eller var det så här? Alltså jag har inte lagt på någonting. Jag bara såg att när jag äntligen kom tillbaka så fanns det ett nytt pack helt plötsligt. Så jag var tvungen att köpa det. Och det var värt bara för den här klänningen skulle jag säga. Men lite smycken vill man ha. Just det, alla de där ringarna, de tyckte jag var så fina. Så att det gick tydligen inte att kombinera hur som helst med nosering. Eller vad ska jag säga? Handskar kunde vara bra. Och då kom jag ju på naturligtvis att jag har inte satt på några handskar i den vanliga klädseln. Vardagsklädseln. Så det borde vi göra. Naturligtvis. Och ett par bruna kanske, eller grå kanske passar bättre, tror jag. Jag vet inte. Och de matchar väl kanske skorna som de är nu. Grejen med den här kroppsstrumpan som jag envisas med att sätta på Annika hela tiden, för jag tycker att det är liksom lite hennes stil, det är att det inte går att kombinera med andra handskar, för det är tydligen en handske. Det är liksom en kroppshandske då, kan man säga. Så att... Hon kan inte ha några vantar på sig samtidigt som den. Och tydligen så kan man inte ha den där jackan heller. Av någon anledning. Vet inte riktigt varför. Den här klänningen tillåter tydligen inte några smycken alls. Som ligger över typ halsband och armband. Okej, ja, där ljög jag. Halsband funkar. Men inga armband. Av någon anledning. Maxis har väl gjort någon sån här... Är det Maxis? Är det EO? Ja, de har väl gjort någon sån här grej att det kommer ändå... Alltså såg ni den där? Den försvann in i stuttar. Alltså, det är inte bara bra att ha stora. Man ska inte sträva efter att ha så stora som möjligt. För att de kan vara i vägen liksom. För halsband. Så att ni vet... Men, och jag har nya örhängen. Kolla de här, de var fina. Fast de är väldigt så här endimensionella. Eller tvådimensionella med det. För att de, tänk om det bara var en dimension. Då hade det bara varit en prick. Eller ett streck. Kanske det blir. Men de var fina, men de passade inte riktigt liksom. Och den där var ju liksom lite häftig. Det här var jag lite osäker på. Är det här Annikas stil? Det är lite så här vågat, kanske där. Och hon har inte haft sånt tidigare. Och det där. Alltså, det är fint med piercings i ansiktet. Men man kanske inte skaffar liksom tre stycken på en gång. Så att man skaffar väl en. Och sen ser man hur det var. Ser man tar ut den eller om man sätter in fler. Eller hur gör man? Jag har aldrig haft några piercings i ansiktet. Så jag vet inte.
Men jag tror jag bestämmer mig för de här örhängena för att jag tyckte de var fina. De var lite stora de där droppörhängena, så att jag velar lite, men jag tror det blir ganska bra det här. Vad tycker ni? Tycker ni att jag skulle ha tagit några andra smycken eller några andra val överhuvudtaget, så får ni skriva i kommentarerna. Det är så man gör. Och sen vet jag inte riktigt om det är så stor, jättestor vits att byta skor. För jag vet inte ens vad hon har för skor på sig nu. Och det är de där röda. Men... för de syns ju ändå inte. Men ändå. Man vet ju att de är där under. Så det är kul att sätta på dem liksom. Och sen tänkte jag bara göra en sista koll på den här klädseln som vi har valt. Och började ifrågasätta varenda färgval på varenda klädesplagg. Och kanske att det här är lite mer Annika. Alltså, hon har ju varit väldigt liksom, ja, har haft väldigt mycket svart på sig. Så ja, jag trillade tillbaka till det. För nu har hon ju kört en ganska ljus sminkning ändå jämfört med vad hon brukar ha. Så, och då fanns inte den där hatten i svart. Så då tog jag den här hatten istället. Mössan, hatt. Ja, det där är väl mer som en hatt kanske. Och sen svarta skor, för de fanns minsann i svart. Och jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker att det här känns mycket mer Annika. Det var nog den här klädseln som hon hade tänkt sig när hon gick till byrån och skulle byta kläder. Och det betyder att vi är färdiga med Annikas nya vinterklädsel, och så här blev det. Och jag vill gärna att ni skriver i kommentarerna vad ni tyckte om att jag gjorde en sån här video, och om det var lagom längd, för att jag snabbspolade inte så jättemycket i den och så. Så skriv vad ni tycker, och ja, och ni får skriva vad ni inte tycker också ifall ni vill, fast då blir jag förvirrad. Okej, så ses vi nästa gång vi hörs. Hej då!